Välkomna till kanalen. Idag ska jag alltså ut på min traditionsenliga mellandagsvandring. Det är den 28 december idag. Ja, och jag befinner mig alltså i Granvik. Cirka en mil norr om Karlsborg på Vätterns västra sida. Det gränsar ju till Tivedens nationalpark, kan man säga, det här området. Och jag ska gå en runda som heter Jäknerundan, som jag har faktiskt varit sugen på ganska länge, men det har liksom aldrig blivit av. Men nu så åkte jag hit. Vädret, ja, 3 grader, blåsigt. Men ut på tur, aldrig sur. Ja, dagsljus, ja, så där. Jag hoppas det blir bra bilder ändå. Ja, så häng med! Ja, det är riktigt blött. Ja, Jäknerundan som jag går idag är alltså de blåa markeringarna. De orangea som man har följt åt en bit här nu är den längre vandringsleden som heter Västra Vätterleden. Ja, jag kanske ska förtydliga lite. Jag sa att Västra Vätterleden är lite längre, och det är det ju givetvis. Den är väl 10 mil eller någonting, men den ingår ju i ett nätverk av vandringsleder som faktiskt går genom hela Sverige. Det börjar ju i Smygehuk, går upp till Treriksröset. Och det ingår ju även i E1, alltså Europaväg 1 tror jag det står för. Det är ju en vandringsled som går ifrån norra Rom, eller norra Italien någonstans, jag vet inte exakt, men någonstans norrut i Italien. Och sen upp till Treriksröset då, i Sverige. Så har du någon helg över så kan du ju ta den. I alla fall, den svenska delen då är ju, börjar ju Smygehuk som sagt med Skåneleden. Så följer man den upp till, man går in på Hallandsleden. Så följer man den och så kommer man då in i Småland och tar sig till Västra Vätterleden. Det här biten jag går på nu. Så kommer man upp till Tiveden och där blir det ju Bergslagsleden. Ja, och så fortsätter det uppåt. Slut så är det Dalarna. Sen kommer man ju på i Sälen, Södra Kungsleden och så, vidare. Ja. Hade man haft ekonomi och möjlighet att ta en längre tjänstledighet så skulle det vara kul att göra en sån rejäl vandring faktiskt. Ja, vi får se när jag blir stor. Ja, här kommer vi fram till Stora Jäknasjön, tror jag det står att den heter. Det var en liten rastplats här, men jag tycker det är lite tidigt för mig idag, så jag fortsätter. Det är vackert här. Riktigt fint är det, och som sagt, det påminner väldigt mycket om Tivedens nationalpark. Ja, det är fint här.
Ja, här var ännu ett jättefint rastställe ut med den här sjön. Riktigt fint här alltså. Det är verkligen fint. Och kolla vad jag lyckades hitta. Så vi ser här. Nu vet jag inte om det är suddigt, men ser ni vad som är där borta? Ett vindskydd. Like it. Långvikens rastplats är jag nu. Bätten. Vi ser här med lite öar och grejer. Här bakom hittar ett bord. Så jag ska ta en matpaus. Här har vi ju det berömda Jäknesundet då, som är väldigt, väldigt populärt badställe sommartid. Idag är det ingen som badar, kan säga. Ja, jag fick byta till mössa. Ja, jag tänkte jag skulle avsluta här. Jäknerundan rekommenderas varmt. Bra skyltat, vacker natur. Väldigt, väldigt blött på sina ställen. Kan man ju tänka på med så par rejäla skor, men det är ju som vanligt. Klarar man ju det. Så åk gärna hit, en ny möjlighet. Ja. Det vanliga, prenumerera gärna, kommentera, kolla mitt Insta. Det där kan ni. Så då återstår det bara för mig att säga tack för idag och slut för idag.